Ja, Malin Andersson heter jag, kommer från Myndigheten för yrkeshögskolan. Som ni ser skulle vi vara två här idag, men min kollega är sjuk, så därför har jag lite fusklapp med mig. Ifall ni undrar varför jag står och tittar i papperna ibland. Ja, vi ska prata lite grann om hela processen. Från det att ni skapar ett användarkonto till att kvalifikationen förhoppningsvis då blir inplacerad och publiceras i våran databas. Vi har gott om tid för frågor, så att det är bara att ni räcker upp handen eller hojtar till om ni undrar någonting. Jag har själv inte jobbat med det här jättelänge. Jag är både ny på myndigheten och ny i arbetet med CQF. Så att jag vet hur det känns att titta på det här och tänka att vad är det här? Hur gör man? Så att det är bara att ni frågar om det är någonting. Det finns inga dumma frågor. Jag har lite experthjälp här ifall att jag inte kan svara på frågorna. Så vi ska nog lösa det. Jag jobbar alltså med att handlägga de här ansökningarna som kommer in. Tillsammans med Johan Utter som alltså är sjuk idag. Vi har ju delat upp det lite så att jag och Johan jobbar med själva ansökningarna. Och Kerstin som ni såg innan jobbar mer strategiskt och med till exempel information och konferensen och sådana saker. Så vi har lite olika uppgifter. Jag kan nämna lite kort, ni har säkert redan koll på det här och mycket kanske upprepas ifrån förmiddagen. Men det finns ju 8 nivåer som man kan bli inplacerad på, eller kvalifikationen kan bli inplacerad på. Kvalifikationen är ju alltså ett dokumenterat resultat av lärande. Ja. Jag tror att ni kanske har koll på det. Jag vet inte riktigt vad ni har, vilken nivå ni ligger på. Det är lite 8. Bra. Skönt att det är någon som har full koll. Ja. Kvalifikationen kan ju vara, det kan vara ett certifikat, ett diplom eller ett yrkesbevis. Det finns ju lite olika. Eller en examina från universitetet till exempel. Det säger ju inte så mycket om i vilket sammanhang som lärandet har skett, utan det vi tittar på det är ju resultat av lärande. Och det är ganska viktigt att ha med sig när man gör sin ansökan också, att är det en utbildning som leder fram till kvalifikationen så är vi inte så intresserade av hur utbildningen fungerar i sig, utan det är resultat av lärande som vi är intresserade av. Om man ska säga något också om vem som kan göra en sån här ansökan. Det är så att den som utfärdar en kvalifikation som ligger utanför det offentliga utbildningssystemet kan göra en sån här ansökan. Och det är ganska viktigt att ha det med sig att det är faktiskt den som utfärdar kvalifikationen som måste göra ansökan enligt den förordning som vi har idag. Så att man tänker på det när man gör sin ansökan. Om man får ett beslut och blir inplacerad så kommer det gälla i 10 år. Så det är ganska lång tid som det här beslutet gäller. Inga frågor hittills? Jag har en fråga. Mm. Ta gärna mikrofonen. Yes. En fråga som kom upp i samband med förmiddagen här, det var ju om man kan ha ganska små kvalifikationer. Någonstans har jag ett minne av att man pratade om att det skulle vara en samlad kvalifikation som bestod av lite större helheter än enbart enskilda kurser. Och några exempel som nämndes på förmiddagen var ju ställningsbyggnad som Arbetsmiljöverket ställer krav på. Finns det någonting sagt om det där? Ska det vara en samlad kvalifikation som leder fram till någon slags diplom eller någonting sånt och som består av delkvalifikationer? Eller kan man ansöka om en sån här enskild delkvalifikation, en kurs? Oftast så har man väl delkvalifikationer som leder fram till den stora. Men sen det som kan bli ett problem, det är det som står i våran föreskrift här.
kvalifikationens betydelse och erkännande inom det verksamhetsområde som kvalifikationen avser. Så den måste ju ha en betydelse och ett erkännande inom verksamhetsområdet för att kunna bli inplacerad. Jag vet inte om det är svar på din fråga. Jag vet inte om Torbjörn, har du någonting mer du vill säga? Nej. Nej, men jag ja, en yrkeshögskoleutbildning ska ju helst vara 2 år för att ge ett examensbevis. Den kan ju vara 1 år. Då får man ju då bara en examen om man får ett intyg. Det lämpar sig ju inte, systemet lämpar sig inte för kortare utbildningar helt enkelt. 1-åriga utbildningar, då är det ju yrkeshögskoleexamen, och 2-åriga, då är det ju kvalificerad yrkeshögskoleexamen. Så det är ju 2 olika. Nej, ja, precis. Ja. Ja, så är det ju. Men vi har ju 2 olika examen. Den ena är yrkeshögskoleexamen och den andra är kvalificerad yrkeshögskoleexamen. En yrkeshögskoleexamen kan vara på 1 år eller på 2 år. Det spelar ingen roll. Men en kvalificerad yrkeshögskoleexamen måste vara på 2 år, ja, minst. Det var inte det som var frågan. Det var om man kunde ha en mindre kurs här. Mm. Ja, precis. En kurs kan ju vara en del av en kvalifikation. Men du, nu pratar vi lite mer om utbildning. Här är det ju kvalifikationen i sig. Det spelar ingen roll hur långt. Det behöver inte ens vara en utbildning fram till kvalifikationen. Så att här pratar vi egentligen inte om tid på det sättet. Yrkeshögskolan är lite separat från den här processen. Det gäller lite annorlunda där, för där har vi faktiskt en tidsbestämmelse på den kvalificerade yrkeshögskoleexamen. Det har vi inte här. Utan för oss är det inte viktigt hur lång tid det tar att komma fram till kvalifikationen. Det kan vara en person som blir validerad utan att ha genomgått någon utbildning alls egentligen. Så att här pratar vi inte riktigt om tid i den bemärkelsen. Men sen är det ju självklart, de kan ju vara mer eller mindre omfattande. Och jag tror att här får vi nog titta på respektive ansökan som kommer in. Och har man frågor innan så får man jättegärna vända sig till oss. Alla kontaktuppgifter kommer här i presentationen sen. Och den här kommer ju läggas ut på hemsidan sen. Så ni har det. Ja. Det skotska systemet som ju har både en nivåbeskrivning och en volym har väl kommit till av någon anledning, tror jag. Så att frågan är hur diskussionerna i Sverige kommer fortgå, för den här frågan som är ställd nu finns ju egentligen inget riktigt bra svar på, mer än man kanske kan tycka då att det system vi faktiskt har riggat nu är nog i grunden inte tänkt för de här små modulerna, utan det är nog mer processat och tänkt och beskrivet för att vara lite större delområden, typ utbildning eller motsvarande. Så att jag vet ingen som har ett bra svar på frågan idag. Jag kan komplettera där. Jag har ju deltagit i det här arbetet hela tiden, och från början så tänkte vi oss nog att det skulle vara en samlad kvalifikation, så att den här då, frågan som dök upp idag, som du tog upp Peter, min kära kollega, den har vi inte funderat så mycket på, men den är jätteintressant, därför att det vore också väldigt bra och välgörande om även såna här andra kurser kunde hamna i systemet. Men när vi pratade om det här och konstruerade systemet, jag var med i en sån här referensgrupp då,
Då var egentligen inte avsikten att man skulle titta på små enskilda kurser, därför att vi såg ju framför oss att det skulle bli en otrolig belastning på systemet att göra den typen av hantering, att hantera ansökningarna. Utan det var mera samlade kvalifikationer som vi var ute efter. Ja, precis. Och där landar vi också i det här att det måste ju vara en kvalifikation. Många av de här mindre kurserna leder ju kanske inte fram till en kvalifikation heller, ett certifikat eller... Ja, men det här är någonting vi kommer behöva diskutera i framtiden också, hur vi ska se på hur vi ska hantera. Ja, om vi går vidare och tittar på det vi ska prata om idag. Jag tänkte visa en processbild här, hur vårt system ser ut och vad vi följer för, eller hur vår process ser ut för ansökningarna som kommer in. Det första som händer när man vill göra en ansökan är att man får ansöka om ett användarkonto hos våran myndighet. Vi kommer att prata lite mer om hur det här går till. När allt det är färdigt, då kan man börja på sin ansökan och skriva den. Man får jättegärna kontakta oss innan arbetet börjar. Om man har några frågor eller vill diskutera någonting. När man har skickat in sin ansökan så kommer den till mig och Johan. Och vi kommer då påbörja det här bedömningsarbetet. När vi känner att ansökan är helt färdig och komplett, då kommer vi skicka den vidare till rådet för den nationella referensramen. Vi får ju inte besluta om någonting om inte rådet har lämnat ett underlag till oss. Så det är det som händer sen då, att vi har ett möte och de bidrar med ett underlag då som vi kan använda när vi ska fatta beslut. När vi har haft vårt möte och vi har ett förslag till beslut så måste vi också kommunicera det här med utfärdaren som då får möjlighet att yttra sig över det här underlaget. När de här 10 dagarna har gått, då om man har yttrat sig eller kanske inte yttrat sig, så fattar vi ett beslut, eller myndighetschefen fattar beslut om vilken nivå kvalifikationen ska inplaceras på. Alternativt om den ska avslås. Om den blir beviljad så publiceras den sen på cqf.se. Det är så här det är tänkt att det ska gå till, men vi har ju aldrig kommit hela vägen. Som Thomas sa så är ju tanken att vi ska komma hit innan årets slut. Vi ligger någonstans här uppe just nu. Så det är spännande. Det är spännande. Det ska bli spännande att ta sig igenom hela vägen och se vart vi landar. För oss som har tänkt och för Peter Andersson, Sveriges Byggindustri, kanske säga också. För oss som har tänkt att göra en ansökan, så är det så att om jag förstår rätt så liksom tredje punkten där, bedömningen, nej, ansökan och nivåplacering, det är det vi lämnar till er. Sen så har ni en jätteprocess efter det då med massor av steg. Men där är vi ju egentligen inte berörda, utan vi har lämnat ifrån oss och sen ska det bedömas i lite olika instanser då. Men, och det betyder att det går en jättelång väg och kanske väldigt långt innan vi får ett beslut. Det här var inte tillräckligt bra, det här måste göras om, eller det här fanns ingen grund för att ansöka. Men då har man ju gått igenom en jättelång process redan för att veta det. Det hade man kanske liksom haft en tidigare process. Precis, vi kommer till det alldeles snart. Men det är ju så att när vi får in den här ansökan och ska påbörja bedömningen, så kanske vi ser på en gång att den här kvalifikationen kommer aldrig kunna ha erkännande i sitt verksamhetsområde. Eller vi kanske ser att här kan inte vi göra en bedömning, för att man har inte beskrivit tillräckligt tydligt för att vi ska kunna göra en nivåplacering. Eller man kanske inte har beskrivit kvalitetsarbetet, eller ja, det finns ju många olika saker som kan hända här. Då kommer vi be om en komplettering. Så att vi kommer ju ha en dialog med den som har ansökt. Så att det är inte så att man skickar in sin ansökan och sen hör man ingenting förrän man ska få yttra sig. Utan tanken är att
eller som det har varit hittills, så har ju de flesta ansökningarna behövt göra någon form av komplettering. Så att den här bedömningen av ansökan, det är där som man har fastnat hittills. Det är därför vi också inte har haft någon ansökan eller någon kvalifikation som har blivit inplacerad än. För den där biten har tagit för lång tid, helt enkelt. Och det kan ju bero på olika saker. Att man, dels så ska ju vi undersöka och granska, och så ska vi se, ja, men vad behöver kompletteras. Sen ska vi höra av oss till utfärdaren, och då måste ju den fundera på hur ska jag skriva det här så att de förstår bättre. Och det kan ju vara en ganska lång process. Alla är ju inte vana vid, eller de flesta är väl kanske inte vana vid att skriva på det här sättet som man gör i de här kvalifikationerna. Ja, men så här ser bilden ut, och vi kommer gå igenom varje steg lite noggrannare. När ni ska ansöka om användarkonto så kan ni antingen gå in på myh.se eller cqf.se. Där hittar ni mina sidor. Så att har man ansökt om till exempel yrkeshögskoleutbildningar innan, så då har man ju redan ett konto som man kan använda. Då är det ju samma inloggningsuppgifter som ja, övriga ärenden som man har hos oss. Om man inte har ett användarkonto så får man gå in och skapa ett. Och det är ganska viktigt när man fyller i de här uppgifterna att det blir rätt. Att organisationsnummer blir rätt, annars kommer vi inte kunna göra någon bedömning. Namnet måste stämma med allabolag.se, för att annars så kommer vi ändra så att det faktiskt stämmer överens med det korrekta namnet. Organisationsform och sådana saker måste också stämma. Det är också viktigt att man anger rätt kontaktuppgifter, för att vi mejlar ju oftast genom vårat, ja, det här mina sidorna. Så skickar vi ut mejl till kontaktpersoner. Så det är viktigt att det blir rätt uppgifter. Det kan jag också säga att den som ska, den användare, man kan ju ha olika användare för varje organisation. Och den behöver då ha rollen som heter hantera ansökan CQF. Så ni ser till det. Och här får ni problem här, så det är ju bara att ni hör av er till våran info-mail, så hjälper vi till såklart. Det här ska ju inte vara några konstigheter egentligen. Men man skickar in och så får man fylla in blankett som man skickar in till oss och sådär. Allt det här hittar ni ju sen i anvisningarna som vi ska prata lite mer om. Ja, när ni då ska påbörja den här ansökan så är det ju lite grejer man behöver göra innan för att vara förberedd. Man kan tänka på att vissa delar i ansökan kommer att publiceras om ansökan eller om kvalifikationen blir nivåplacerad. Så att man tänker på det, att man använder korrekt svenska, att det här faktiskt kommer publiceras på vår hemsida sen. Det man också ska tänka på innan man börjar det här är att det kostar 10 000 i ansökningsavgift. Och den här betalar man in själv när man ska göra sin ansökan. Och det står också i anvisningarna vart ni ska betala. Så det här sköter man själv. Och annars får man en påminnelse om man inte kommer ihåg att göra det, såklart. Ja, vi har ju våra anvisningar. Vi har lite olika dokument så där som man kan eller som man behöver titta på innan man ska göra sin ansökan. Anvisningarna är ju ganska praktiska. Här står det vad ni ska fylla i under varje rubrik och hur ni skapar ett användarkonto och ja, allt sånt där som ni behöver veta för att kunna göra ansökan. Så den är bra att ha med sig under tiden också när man skriver ansökan. Sen har vi också en handbok som är väldigt bra att läsa igenom. Det finns lite exempel här. Det finns också väldigt bra med de här deskriptorerna som beskriver varje nivå.
det är ingenting ni ser här, men här finns ju alla nivåerna beskrivna, och för varje nivå så finns det ju då deskriptorer som visar på vad är viktigt på den här nivån, och det är det som är rödmarkerat. Så just handboken är väldigt bra att titta på innan man ska börja skriva. Och också när man börjar fundera på vilken nivå tror jag att min kvalifikation ligger på, så är det bra att kika här. Så den är ju bra när ni ska, ja, när ni ska beskriva resultat av lärande, hur ni ska bygga upp hela kvalifikationen, så är den jättebra att titta på. Ja. Sen har vi också lagar och regler, det roligaste. Men de är faktiskt väldigt bra att titta på, för att när vi gör våra bedömningar så är ju det vi utgår ifrån. Vi har ju 3 stycken föreskrifter som är väldigt bra att titta på. I alla fall de 2 första har man ju användning för när man ska göra sin ansökan. Och här står det, vad behöver finnas med när ni gör ansökan? Och då står det här att man ska redogöra för vilken nivå i referensramen som kvalifikationen motsvarar. Man ska också redogöra för motiven till varför man ska ligga på den här nivån. Och som vi pratade om innan, kvalifikationens betydelse och erkännande inom sitt verksamhetsområde. Sen ska man ju också då, som ni säkert vet, man ska beskriva verksamhetsspecifika kunskaper, färdigheter och kompetenser. Sen ska man också beskriva examinationsformer och examinator. Här vill vi ju se vilken form man använder för att se att den som ska nå upp till en kvalifikation faktiskt gör det. Att det inte är massa andra mål som man examinerar, utan det faktiskt är de som står här under kunskaper, färdigheter och kompetenser. Man ska också redogöra för vilka krav man har på den som är examinator. Det finns ju beskrivet alltihopa i den första föreskriften här. Vi har även en till föreskrift, nummer 2. Som handlar om kvalitetsarbetet. Systematiska kvalitetsarbetet för kvalifikationen. Och det här är ju väldigt viktigt att ha med. Eller det måste man ha med. Och det är viktigt att man har ett kvalitetsarbete för att se att kvalifikationen fortfarande ligger kvar på den nivå den ska ligga på. Och som vi pratade om innan, att man examinerar rätt saker. Att man upprätthåller den kvaliteten man har sagt att kvalifikationen ska innehålla. Så titta gärna på den också när ni ska beskriva ert systematiska kvalitetsarbete. Sen har vi också vår förordning. Den är ganska tunn, så den går ganska snabbt att läsa igenom. Men det är också bra, där finns allt det här. Vi kommer beröra i princip allting idag. Men det är ändå bra att kika igenom den innan ni ska göra ansökan. För det finns ganska mycket som är viktigt att ta med sig ifrån den här. När ni ska skicka in ansökan så är vårt system inte riktigt kompatibelt med bilder. Eller, ja, de här delkvalifikationerna får man också skicka in vid sidan av. Det kan ju också vara så att man kommer på att man vill lägga till någonting, så då mejlar man registrator@mih.se och så anger man sitt diarienummer i referens eller i ämnesraden, och det får ni ju så fort ni har skickat in er ansökan. Ja, en annan sak vi kan tänka på också här innan ansökan, det är namnet på kvalifikationen. Att det är bra om den speglar en yrkesroll, inte en, till exempel en utbildning. Thomas nämnde ju innan här att pratade lite om diplomerad Montessori-pedagog. Att diplomerad Montessori-pedagog, ja, men då vet man ju vad det är för yrkesroll det handlar om. Hade den heta Montessori-pedagogutbildning, då hade det inte varit lika tydligt.
Och har man funderingar på det kan man självklart höra av sig till oss innan. Men det är ganska viktigt att det är lätt att förstå vilken yrkesroll det rör sig om. Ja, när ni då har skickat in eran, eller när ni håller på med eran ansökan, så får ni jättegärna kontakta oss på våran infomail. Det går jättebra att kontakta mig eller Johan direkt också på våra personliga mail. Men när det rör lite mer generella frågor eller om man vill gå igenom lite mer, så kan man höra av sig till den här mailen. Så tar den av oss som är bäst, har bäst koll på det, som tar hand om det då. När man har skickat in sin ansökan så ska man få en bekräftelse och man får också en preliminär tidplan. Tidplanen handlar ju egentligen om när vi kommer påbörja bedömningsarbetet. Som jag pratade om innan så är det svårt för oss att säga hur lång tid det kommer att ta. Eftersom att det beror helt på hur mycket som behöver kompletteras, hur snabba ni är att komma in med kompletteringarna och om vi behöver komplettera igen. Det kan ju också vara så att man inte behöver komplettera alls och då kanske det går jättesnabbt. Så att det här är mer en tidplan på när vi kommer påbörja arbetet. Ja. Du pratar om kompletteringar under resans gång. Finns det något som man skriver i ansökan ursprungligen som inte är förändringsbart? Eller kan allt ändras under resans gång? Ja, egentligen kan väl allt ändras. Ja, precis. Ja. Du kan väl kanske inte byta organisation så, men resten ska gå att ändra. Och egentligen alla fält som vi bedömer, det är ju sånt som kommer kunna kompletteras. Eller som vi kommer kunna begära en komplettering på. Så att det mesta kan ändras. Ingenting är väl egentligen skrivet i sten förutom då organisationen. Ja, när ansökan väl är inskickad så kommer det här som vi ska titta på. För att vi ska ju göra en preliminär bedömning av vilken nivå kvalifikationen ligger på. Det första vi ska titta på är kan den här inplaceras och sen vilken nivå ska den ligga på. Och som jag sa tidigare, att vi bedömer ju kvaliteten på kvalifikationen, inte hur det här resultatet av lärande, hur det är förvärvat, utan det är kvalifikationen vi tittar på. Syfte och resultat av lärande, det är det ni kommer att beskriva ganska tidigt i ansökan. Här vill vi ha ett ganska övergripande innehåll. När vi pratar om de här delkvalifikationerna så är ju de lite mer detaljerade och tanken är ju att de tillsammans blir den här stora kvalifikationen. Så att det här första vill vi ha ganska övergripande. Det är också för er egen skull, som jag sa tidigare, ett beslut gäller ju i 10 år. Och skriver man väldigt detaljerat så dels är det svårt att jämföra med andra kvalifikationer och dels så kommer ni behöva att ändra dem. Om ni gör minsta lilla ändring i er kvalifikation och det står väldigt detaljerat där, då måste ju allting ändras. Så att man håller på en ganska övergripande nivå för att det inte ska bli såna här inlåsningseffekter. Och även här, eller som jag pratade om, att är det för otydligt beskrivet så kommer vi att begära in kompletteringar. Vi är ju inte experter på allt såklart. Alla yrkesroller och områden som finns. Så det kan ju också vara så att vi behöver ta in ett expertutlåtande, antingen från om vi har någon på myndigheten som jobbar med det här området, eller så tar vi in hjälp utifrån. Här kommer man ju också, när man ska beskriva det här så ska man ju beskriva legitimiteten och relevansen i det här verksamhetsområdet som kvalifikationen hör hemma. Och då kommer vi också in på det här legitimitet i verksamhetsområdet. Att man företräder och accepteras i det område, verksamhetsområde som man har den här kvalifikationen.
Det här har vi också pratat lite om redan. Examinationsformer och examinator. Men det handlar ju om hur man examinerar. Hur ser vi till att det är rätt resultat av lärande som examineras? Och vad har vi för krav på de som examinerar? Det här är ju också någonting som vi bedömer. Det ska inte bara stå med, utan det måste ju vara tillräckligt tydligt. Om vi tar just den här biten med examinationsform och examinatorer som ni bedömer, men har ni några riktlinjer kring hur ni gör den bedömningen? Eller är det alltid från fall till fall? Och i så fall någon typ av riktlinje liksom, för att jag menar, vi som ansöker kanske tycker en grej och sen så håller ni alltid den här nivån, fast oavsett egentligen vilken bedömning det är. Ja. Tycker vi att det är otydligt, examinationsformerna till exempel, det kan ju vara väldigt olika. Det kan ju vara validering, det kan ju vara praktiska prov, det kan vara teoretiska prov, eller så är det en blandning, eller man kanske har olika beroende på vilken kunskap personen som ska ha den här kvalifikationen, ja, vad den kommer med från början. Och tycker vi att det är otydligt, då kommer ju vi höra av oss till utfärdaren och begära in en komplettering. Men då har man ju också möjlighet att motivera om vi inte har förstått. För det kan ju vara så att vi har inte förstått på vilket sätt det här sker, och det kanske fungerar jättebra. Så det där det är ju från fall till fall såklart, och vi har inte någon nivå man måste passera, utan det blir ju en samlad bedömning för varje ansökan som kommer in. Ja, och sen är det kvalitetssäkringsarbetet. Det ska man ju beskriva då utifrån planering, genomförande, utvärdering och översyn. Det är väldigt viktigt att man lägger ner lite tid på det här. Det här utgår ju från den här europeiska referensramen för kvalitetssäkring. Så vi följer den. Man måste ju inte ha ett färdigt system, men man måste ändå bedriva ett kvalitetssäkringsarbete för att se till att kvalifikationen når upp till rätt nivå. Och det här är ju också någonting som vi kommer kunna, det pratar vi också lite om på förmiddagen här, att vi kommer komma ut minst en gång under de här 10 åren och göra en kvalitetsgranskning. Och då är det ju bland annat det här vi kommer titta på. Och det är viktigt, tror jag, för alla att man har rutiner för att säkerställa att det är rätt nivå. Och att man har ett arbete som pågår under hela tiden. När vi då har tyckt att alla de här fälten är tillräckligt bra för att vi ska kunna göra en bedömning, då ska vi ju göra en nivåplacering. Och vi utgår ju från best fit-principen, så att allting måste ju inte vara uppfyllt i de här deskriptorerna. Men när vi gör en samlad bedömning av ansökan så ska det ändå nå upp till en viss nivå. Här kan det ju hända att vi inte har samma åsikt heller om vilken nivå det ska ligga på. Och det är också sådana diskussioner som man får ta för varje ansökan. Det handlar ju både om att, alltså delkvalifikationerna kan ju, alla de behöver ju inte ligga på nivå 4 om det är nivå 4 man ska nå upp till. Men det samlade resultatet av dem måste ändå bli nivå 4. Så vi tittar ju dels på det. Vi tittar ju på de här olika satserna man har beskrivit då under kunskaper, färdigheter och kompetenser. Att de ändå når upp till den nivån. Vi tittar också på deskriptorerna för den nivån vi tänker att den ska ligga på och kollar. Så att en majoritet är uppfyllt. Det är också viktigt att det finns en röd tråd, för kunskaper och färdigheter och kompetenser bygger ju ändå på varandra. Och det är väl det viktigaste, att det finns en röd tråd däremellan så att man lätt kan följa att det hänger ihop. För mig
låter det lite luddigt, men när man skriver tillräcklig kvalitetssäkring. Jag skulle gärna vilja ha era kriterier för att bedöma hur tillräckligt det är eller hur otillräckligt det är. Så hur bedömer ni? Varför är det som tillräcklig kvalitetssäkring? Vad betyder det egentligen? Vi har inte jättemycket stöd av det i förordningen. Vi har ju vår föreskrift att luta oss tillbaka på när det gäller just kvalitetssäkringsarbetet. Men det vi bedömer är att man har ett systematiskt kvalitetssäkringsarbete. Att man har beskrivit att det finns ett sånt. Och att det inte bara är ett generellt som man har i organisationen, utan att det faktiskt handlar om att kvalitetssäkra kvalifikationen. Sen kan inte vi i ansökan, man skriver inte så långa stycken. Det är svårt för oss att göra, alltså vi får ju ta det som står. Vi kan inte göra någon egentligen djupare analys, utan det här det kommer vi ju sen få se när vi ska göra kvalitetsgranskningarna. Och där har vi ju inga rutiner än, som Thomas pratade om tidigare, att det ska vi ju bygga upp. En annan fråga som du var inne på nyss. Om vi nu tar Peters kvalifikation och arbetsledare inom bygg. Vi säger att den är beviljad. Och så lever den i 10 år. Och så under resans gång så tillkommer det en måste kurs eller en måste område som måste till. Vad gör man då? Du tänker för själva arbetsledarrollen. Så är den beviljad och lever i 10 år. Men under resans gång efter 3 år så kommer det till nya krav. Med något måste, som vill kalla det, en måstekurs eller en måstegrej som måste finnas med för att jag ska kunna verka i den yrkesrollen. Vad jag vet, och jag har ju inte jobbat med det här så länge, så har jag inte sett någonting i förordningen om just revidering. Däremot, om man inom 18 månader från att man har blivit nivåplacerad, om man då har någonting som förändras, så kan man göra ny ansökan utan att betala om ansökningsavgiften. Men just revidering under tiden, vad jag vet så är det ingenting som man bara kan ändra. Det är också därför man ska hålla sig ganska generell i resultat och lärande. Det är delkvalifikationerna där som... Ja, jag har inget bra svar på den frågan faktiskt. Och det här måste vi nog titta på, om det är möjligt att göra ändringar under resans gång. Som det ser ut i förordningen idag så tror jag inte att det finns möjligheter att ändra hur som helst. Men... Att en yrkesroll med digitalisering och allt vad som händer och att det skulle se exakt likadant ut nu som om 10 år, det är ju inte rimligt att tro. Nej, det känns ju som att i de flesta fall kommer det ju ske förändringar. Och det får man väl rädda till största del, eller att man försöker hålla sig på en ganska generell nivå när man beskriver resultat av lärande i delkvalifikationer och i kvalifikationen. Men jag tror att vi måste titta mer på hur vi kan göra såna här revideringar. Jag tror vi hade den här bak först. En uppföljning på den fråga som ställdes nyss. Varför 10 år? Vi går ju så otroligt fort med all utveckling och inte minst med utbildning. Så varför lämnar det utrymme för 10 år? Varför inte förkorta tiden? Det kommer att ske massor med förändringar, precis. Så det kommer att bli nästan obsolet om 2-3 år. De flesta, till exempel yrkeshögskoleutbildningar, bedöms nu på max mellan 3 och 5 år. Och det är väldigt lång tid, kan man väl säga. Det förändras otroligt mycket i arbetslivet, på arbetsmarknaden. Och ni gör 10 år. Det känns ganska orimligt i för sig. Så varför? Ja, jag kan inte svara på varför det är så. Det står i förordningen. Det är regeringen som har bestämt det. Och det är väl också sånt som vi behöver ta med oss i vidare diskussioner med dem. Om det verkligen ska vara 10 år. Jag håller helt med om att det kommer att ske förändringar.
Jo, på tal om den frågan, så det var ju uppe på förra valideringsseminariet, det var ju något slags tänk att de som har väldigt dyra utbildningar och det är väldigt få som deltar, ska det finnas utrymme till det och så. Och sen skulle det kopplas ihop med utredning om hur tillsyn och kvalitetsgranskning ska gå till, och det är inte klart. Så, så greppade jag det i alla fall, att man kunde släppa. Men sen jag fick micken och jag hade en annan fråga, eller en reflektion. Så är det när jag får micken. Nej, men delkvalifikationer. Jag har sett det här exemplet i handboken som finns där med någon spånsvetsare, fräsare, och så beskrivet, så finns det ju 14 delkvalifikationer till det. Jag har sett en del andra ansökningar och diskussioner också. Till exempel kan det stå matematik och står i svenska. Men för mig är det en SQF 3-4 årskurs 9 matte. Alltså, there's no need to. Har du några kommentarer om det? För jag ser nästan en tendens till att det blir, ja, nu ska jag fylla på en 15 delkvalifikationer. Jag såg 2-3 som var vettiga. Alltså ritnings-, avläsningstekniken, det blir lite konkret. Det andra var bara, tyckte jag, sånt där man fyller på för att det ska sväljas i maskineriet. Ungefär så. Så har du något att säga om det? Så jag har inte riktigt varit med och tagit fram den här. Jag vet inte om... Tobias, har du någon kommentar? Alltså jag tror att det exemplet som finns med i handboken är ju i grunden ett certifieringssystem. Alltså, jag tror att det är CNC-teknik i grönt certifikat som finns med som exempel, med om det nu är 14 delkvalifikationer. Och exemplet är rakt taget av det upplägg som finns för det certifikatet. Så att det är nog mer ett exempel på vad det... Detta skrevs ju innan det här var klart. Så att om det är ett bra exempel eller ej, det vet jag inte. Men jag håller med dig så i sak att om det nu är någon liten del matematik som kanske är på nivå 3 eller vad det då kan vara, så kanske matematikinslagen skulle vara inbakat i någon lite större delkvalifikation. Jag tänkte en reflektion över det här med 10 år. Det kan väl kanske vara bra att man har 10 år, för att då kan man få en lugn i sin process. Men å andra sidan är det ju så att både Skolverket och andra kan ju ändra inriktning på gymnasieskolan, och yrkeshögskolan kan ändra sin inriktning på olika utbildningar som redan är nivåplacerade under sin gång. Och då borde väl även vi kunna ändra vissa av våra kvalifikationer för att vi anpassar oss efter. Så det borde ju vara inskrivet, och det kanske vi får jobba för att man tar de rätta besluten längre fram, så att säga. Men det borde ju vara självklart att vi kan ändra våra kvalifikationer, för de tycker vi är levande dokument utifrån hur verkligheten ser ut och förändras. Och den kommer ju definitivt se annorlunda ut 2028 än vad den gör 2018. Ja, det är absolut någonting vi måste titta på i framtiden. Nej, det var precis samma kommentar som jag tänkte säga, att det händer så fantastiskt mycket nu med digitalisering och automation och allting, så att jag tror till och med att nivåplaceringarna kommer kanske kunna höja sig från en 5 till en 6 med samma yrkesroll. Så att man måste ju på något sätt kunna revidera ansökan så. Just det att höja nivåplaceringen, det står ändå ganska tydligt i förordningen att det kan man göra inom 18 månader utan att betala nya ansökningsavgift. Men det, man har 18 månader på sig, och här skulle man ju kanske behöva tänka annorlunda. Att, De flesta branscher bryr sig inte om de 10 000, utan det kanske är nivåer. Precis. Ja, absolut. Mm. Ja, när vi tycker då att ansökan är helt komplett, att den går att bedöma, då är ju nästa steg att skicka den vidare till rådet för den nationella referensramen. Som det ser ut idag så sitter det 13 ledamöter, och alla de här har ju en varsin ersättare. Det är vår generaldirektör Thomas som är ordförande. Och tanken är att man ska träffas en gång per kvartal. Det här beror ju lite på hur mycket ansökningar som finns inne, såklart. Ibland har det har ju blivit inställt några gånger för att det inte har funnits ansökningar. Så att det här är ju lite flytande, men det ska ändå finnas möjlighet att ta upp en ansökan en gång per kvartal. Det här är ju också reglerat i förordningen att rådet ska finnas, och de
De ska yttra sig innan vi kan fatta ett beslut, annars får vi inte göra det. Som man hör på namnet så är de ju rådgivande, de är inte beslutande, utan de ska finnas där för att ge oss ett underlag. Ja, det är lite blandat. Det är bland annat Arbetsförmedlingen, Folkbildningsrådet, LO, Svenskt Näringsliv, SKL, SACO, UHR. Ja, det är lite blandat. Så. Det finns allting på vår hemsida om man vill veta exakt vilka som sitter där. När vi ska skicka ansökan vidare så är det dels själva ansökan vi skickar till rådet, och sen skriver handläggaren också ett bedömnings-PM där vi redogör för vad som har hänt under handläggningen. Vad vi har funderat på, vad våran bedömning är. Om vi tycker att någonting har varit svårt att bedöma eller om det har varit oklarheter. Och vi har ju då ett möte där alla samlas och varje handläggare föredrar sin ansökan helt enkelt. Och då har ju de redan ett underlag, så de är ju redan inlästa på de ärenden som ska dras. De ska ta ställning både till själva ansökan, om de tycker att den är på rätt nivå, att den är tillräckligt bra för att bli inplacerad och men hela den här bedömningen som vi också har gjort. Men sen ska de också ta ställning till våran bedömning, om de tycker att den är korrekt och om de har någonting att ifrågasätta där eller lägga till eller sådär. Så de har egentligen två uppgifter. Det här protokollförs ju såklart. Så att vi har, det blir väldigt kort, men det finns ändå information om vad som har sagts om varje ärende. Ja, och det är ungefär det som händer här. När vi då har haft vårt rådsmöte och vi har ett beslutsunderlag, vi är förhoppningsvis ense om vilken nivå det ska vara och att den ska bli inplacerad. Då ska vi kommunicera det här till utfärdaren. Det står också i förordningen att vi måste göra. Och då är det alltså dels det här lilla utdraget ur protokollet så att man vet vad som har sagts på rådsmötet. Och sen är det vår preliminära bedömning helt enkelt. Och det här, innan vi skickar det så måste ju våran myndighetschef då besluta om att vi ska göra det här. Det är också så att när vi har kommit så här långt, om vi nu kommunicerar till er och säger att vi tycker att det ska vara nivå 4, inte nivå 5, då har ju ni möjlighet att ta tillbaka ansökan om ni inte är nöjda med den. Ni har också möjlighet att komma in med ett yttrande som säger att nej, men ni har inte tänkt på det här. Det ska visst vara på den här nivån. Så att här fram tills hit så har man fortfarande en del att säga till om. Så. Och det finns ju tre möjliga utfall. Man kan få bifall enligt den ansökan man har skickat in, att man får den nivån som man har sökt. Man kan få bifall men en annan nivå än vad man önskat. Och man kan få avslag. Så det är de här tre sakerna som kan hända här. Och som sagt, man har all möjlighet att ta tillbaka sin ansökan om man inte är helt nöjd. Om vi avslår er ansökan så gäller också det här med 18 månader. Att inom 18 månader så kan ni inkomma med en ny ansökan utan att behöva betala en ny ansökningsavgift. Om ni har ett avslag, det betyder att man inte kan bli nivåplacerad. Men om ni då kommer in med ett underlag och säger att vi kan, det ska visst gå att nivåplacera den här kvalifikationen, då tar vi om hela ansökningsprocessen. Det här kan man ju också göra som vi pratade innan om man tycker att nivån på kvalifikationen har höjts efter att man fick sitt beslut. Då kan man också komma in med en ny ansökan inom 18 månader utan att betala nya 10 000.
Ja, som jag sa, ni får, utfärdaren får ju komma in med ett yttrande. Det här har man ju rätt att göra även om vi bedömer att det ska vara på den nivån som ni har ansökt om. Så att man får alltid en möjlighet att yttra sig och se vad rådet har sagt. Det här yttrandet har man 10 dagar på sig att inkomma med. Så man har 10 arbetsdagar på sig att svara på den här kommuniceringen. Sedan fattas ett beslut. Och det sker ju genom en vanlig GD-föredragning hos oss. Så att vi föredrar för generaldirektören eftersom att han är myndighetens chef. Och sen fattar han beslut. Så det är, även om vi gör den preliminära bedömningen så ligger alltid beslutet hos honom. Det vi också kan säga här att när vi väl har beslutat och ni blir inplacerade så har man en uppgifts- och anmälningsskyldighet. Det innebär att när vi ska göra en kvalitetsgranskning så har ni skyldighet att lämna de uppgifter som vi behöver för att kunna göra den här granskningen. Anmälningsskyldigheten handlar om att om ni inte längre utfärdar kvalifikationen så måste ni anmäla det till oss. Det är också så när vi gör de här granskningarna så har vi rätt att ändra på ett beslut som vi har fattat om vi bedömer att kvalifikationen inte längre uppfyller de här kraven på systematiskt kvalitetsarbete eller att det motsvarar nivån som vi har beslutat om. Så det ska man också ha med sig att vi kommer göra den här granskningen och det finns möjlighet att vi ändrar nivån. Det här, om vi skulle vilja ändra en nivå eller om vi skulle tycka att nej, ni uppfyller faktiskt inte de här kraven på systematiskt kvalitetsarbete, då måste vi ta ärendet till rådet igen. Och man har också möjlighet att åtgärda de här bristerna. Så det är inte så att det bara försvinner, utan man har all möjlighet att åtgärda bristerna. Till skillnad från YH-utbildningarna här, om man är van vid att söka sådana, de går ju inte att överklaga, men det här går faktiskt att överklaga. Ett överklagande sker ju skriftligt. Det är bara den som är behörig företrädare för ansökan som kan överklaga. Och man skickar in överklagandet direkt till oss. Men det prövas av överklagande nämnden. Det här måste ske inom 3 veckor från att ni har fått beslutet. Det här kommer ju såklart finnas med i beslutet ni får. Eller så finns det en bilaga om överklagan. Det finns också rutiner på vår hemsida om man är intresserad av att gå in och läsa där. Ja, sista steget här är ju att den publiceras i vår databas som inte finns än men som då kommer finnas efter 9 år här hoppas vi när vi har fått in några nivåplacerade kvalifikationer. Så det blir spännande, då kommer de finnas där att läsa. Som det ser ut idag så är det ju alltså resultat av lärande som publiceras. Kunskaper, färdigheter och kompetens, det som är beskrivet i ansökan, det är det vi kommer publicera på vår hemsida. Förmodligen också någon kort beskrivning av kvalifikationen. I framtiden hoppas vi på att det ska finnas en europeisk databas. Men det ligger en bit fram än så länge. Vilket steg ligger de nu? De här 3 ärendena som är de 3 första. Ligger de för beslut eller har de beslutats? Eller? Ja, de här 3 ärendena har vi precis varit upp och föredragit för rådet. Nu vi inväntar protokollet. Det ska justeras. Och sen ska vi alltså, GD ska fatta beslut om att vi får kommunicera och sen ska vi kommunicera. Så att nästa steg är egentligen kommunicering. Så där ligger vi nu.
efter att ni har publicerat den på er hemsida så står det Europa där. Men kommer ni kommunicera det ytterligare ner i övriga EU över att nu har vi fattat den här beslutet om den här kvalifikationen i Sverige, eller kommer den vara kvar bara nationellt? Ja, än så länge är den kvar nationellt, men det här är ju Kerstins område. Jag antar att det kommer ske någon slags rapportering, men det är ju nationellt som den blir inplacerad eller där vi publicerar och så. Än så länge. Så får vi väl se sen om det blir en europeisk databas där vi kan lägga in. Då blir det ju annorlunda. Ja, jag vet inte om det var svar på frågan. Jag vill att kommunicera ut att just nu den här kvalifikationen är nu så att säga mer formell än den tidigare var. För det var ju informell så att säga. Om vi kan koppla våra kvalifikationer till det här. Får beslutet, kan vi då med gott samvete hävda att den nu har blivit formell? Ja, när den är inplacerad så ja, absolut. Eller ja. Ja, att den ligger på den nivån och så. Mm, absolut. Då har jag två frågor. Delvis den frågan. Är det tänkt eller finns det någon motsvarighet till Europass eller liknande system för översättning av en kvalifikation? Det är min ena fråga. Den andra frågan är, så här långt i varje fall så har väl alla kvalifikationer delkvalifikationer. Men det som publiceras förstår jag är kvalifikationen, huvudkvalifikationen. Hur får man del av delkvalifikationerna? Ja, den första frågan funderade jag faktiskt på vägen hit. För den vet inte jag svaret på faktiskt. Och som det ser ut nu så vet jag inte om vi har något översättningsverktyg. Det vet jag faktiskt inte. Ja, men så ser det ut. Ja, så ser det ut när man kollar på andra länders databaser. Då är det på franska och så där. Då får man lägga det i Google Translate och försöka tyda vad som står. Ja. Så att, nej, jag har inte någon bra svar på det. Och vad var andra frågan? Det var åtkomst på delkvalifikationerna. Just det, delkvalifikationerna. Ja, som det ser ut nu så kommer ju... Dels så kommer man ju kunna begära ut i vårt diarie. Men jag vet att i andra länder så funkar det så att man hör av sig själv till utfärdaren för att få delkvalifikationerna. Så vi har väl inte pratat så mycket om det, men det funkar väl med båda varianterna. Ja, vi har några minuter kvar om det... Eller det kanske vi inte har, vi kanske skulle sluta 5 i. Bara praktiskt avslutande fråga. Allt som du har beskrivit här, vad finns det beskrivet? Vad kan man få tag på det? Allt som du beskrev i processen här, finns det i handboken eller någon annanstans? I anvisningarna hittar ni all information om vad som händer. Det kanske inte är strukturerat på det här viset. Den här presentationen kommer också ligga ute sen. Men i anvisningarna står det mesta ni behöver veta. Och annars får ni jättegärna höra av er. Vi ska ju revidera de här anvisningarna också. Så tycker ni att någonting är oklart, hör av er. Så vet vi vad ni tycker är svårt att förstå. Ja, tack så mycket. Tack.